Ja, det var dags igen för Friday Live från Hultabollaby Golf Club och vi är på golfbanan, men det händer någonting bakom oss, Thomas. Ja, absolut. Det händer mycket. Och kan du berätta lite grann om den här processen och vad egentligen vi gör för någonting? Ja, det här är ju tanken då att vi ska få en ny ställplats på Hulta. Mm. Vi har ju en ställplats idag, men det känns ju inte riktigt som att den är så välkomnande. Så här kommer vi att göra någonting som blir riktigt bra. Mm. Och det här har ju varit på tal under många år vad jag har förstått, med en ställplats. Nu har vi genom projektet 2028 lyckats realisera det här, vilket känns jättebra. Vi har en liten grupp från projektet som jobbar med det här. Det är Kalle Johansson, snickaren, Jan Gustafsson och sen är det Arne Jäder och Evert som är med i den gruppen, och även Jonas Falk och jag själv bidrar med lite grann då. Vi har dratt igenom det här och vi har jobbat med det här i knappt ett år och lyckats få ganska bra avtal med entreprenörerna här, LBC som håller på här uppe nu. Ja. Och Olsfors El, och fått jättebra priser av dem. Dessutom har vi också lyckats att knyta upp lite sponsring till den här ställplatsen, vilket gör att vi får det här till ett fantastiskt pris. Mm. När det gäller ställplatsen, alltså, hur blir det med vatten, toalett, wifi, elen? Hur fungerar sådana saker med den här vi bygger nu? Ja, vi har ju närheten till klubbhuset som är öppet 24/7. Och det gäller toalett och dusch och allting. Exakt. Så, ja, precis. Ja. Vatten och även då till restaurangen naturligtvis. Ja. Det här husvagns- och husbilsfolket tycker ju om att gå ner och sätta sig och äta en god middag och dricka en öl. Vatten bra. Har vi ju här på tian om man vill gå ner dit. Men vi kommer också dra upp vatten så att vi får en plats där man hämtar vatten nära sin husbil eller husvagn. Mm. Då. Wifi har vi diskuterat. Det moderna husvagnsfolket har ju ofta med sig egen utrustning. Mm. Men vi får titta lite grann på det, hur det utvecklar sig. Skulle det vara någonting som vi får in som ett önskemål, så kan vi ju titta på det. Så det är på en början. Hur många platser kommer det finnas? Vi planerar nu då att ha totalt 9 platser på den här ytan. 4 stycken uppe vid vägen och 5 här ner mot tians tier. Mm. Och det kommer ju bli en fantastisk plats med utsikt över banan. Vi har ju plockat ner lite träd som många har sett. Både i närheten och lite längre bort. Och det kommer ju bli, husvagnsfolket spelar ju mycket golf, husbilsfolket, plus att de gärna sitter utanför sin husbil och tittar ut på naturen och dricker en öl. Så det blir en jättefin husplats, en av de bättre skulle jag säga i regionen. Bra sagt, det lät jättebra. Ja, och kanske viktigast av allt är på sist, vad tror vi på öppningsdatum? Ja, så som vi ligger i planeringen nu så kommer vi att färdigställa ytan och vi kommer så det till en gräsyta. Och det behöver vi göra nu under september för att få det i ordning inför säsongen. Och sedan är det ju detaljplanering med utmärkning av platser och lite andra detaljer. Kom överens om vilket pris vi ska ta från våra gäster. Ja. Men vi räknar ju med att vi kan öppna och slå upp här den här platsen till början på säsongen 25 då. Precis, ja. Fantastiskt kul. Det känns jätteroligt. Alltid roligt när det finns en grävmaskin här som jobbar och inte bara golfspelare. Nu händer det grejer. Ja, och dessutom är det ju lite tur att inte du eller jag sitter bakom spakarna där, för då har det inte hänt så mycket. Minst sagt. Ja. Stort tack Thomas, du gör en grymt insats. Tack. Du är väldigt, väldigt uppskattad. Tack. Och ni som är husvagn och husbilar, golfgästande människor som kör runt i Sverige nästa år, då har vi en riktigt, riktigt bra ställplats här på Hulta. Tack Thomas. Tack. Nu ska vi prata blommorna. Tack. Ja, det blir jättebra. Jag försöker stå i grästuvorna. Ja, då gör vi det då. Ja, ja, du står på plantorna där. Men... Alltså gör det? Ja, det gör du. Där, det är okej, va? Du ser här mycket. Det är jättemycket mycket presskrogar som kommer. Så nästa år kommer det bli mycket bättre. Om 2 år är det kanon, säger de.
Då så. Ja. Ja, då går vi från ställplatser till blommorna. Nu står vi i en blomsterängen på håll nummer 2 här. Då har vi Paula. Ni känner igen Paula från tidigare. Och frågan som vi får från många på klubben. Hur står det till med projektet med Änglamarken? Just nu står det väldigt bra till. Vi har jobbat mycket sommar med att rensa. Mm. Vi har vattnat otroligt mycket i våren och tack vare det kommer alla perenner som ska komma först nästa år. Mm. Och tittar man noga på ängarna så ser man de här små. Nu har vi gjort så att vi har sått om 1, 2, 3 och 18. Ja. Och även satt planter i 2 och 3 för att det ska komma bättre och tidigare nästa år då. På 18 har vi frösat mycket mer, där är det bara fröer. Imorgon ska vi ta 13 och då har vi beställt planter och vi ska så om den eftersom den rann iväg i slagregnet i precis, somras. Ja. Ja. Så där är vi. Så att, det blir väl det sista som förhoppningsvis ska sås och planteras. Mm. Och gubben har varit i farten. Ni kanske kan se förbi oss här bakom. Det finns en insekthotell som blir byggt där och det tänkte ska komma upp x antal till förstås. Ja, ja precis. Ja. 3 till 5, det beror på hur mycket de hinner och orkar. Då. Mm. Men det är helt fantastiskt. Eget material är en ekstock för att bina ska ha hårt trä. Är det mjukare trä så går inte de in för då fördärvar de vingarna. Det är mycket man lär för varje dag i livet. Ja, visst är det. Ja. Det är fantastiskt. Ja, men den är det, och det är ju egen ekstock och sen har de toppmaterial som har funnits på Hulta. Så att det fattas för bara lite skyltar som vi ska få på kanske till våren. Till våren kommer skyltarna. Ja. Frågan såklart, nu kommer det lite blommor här. När tror du att, om vi säger, den fulla effekten blir aktuellt? Att verkligen se en blomsteräng fullt minst ut? Minst 2 år. 2 år tar det alltså. Ja. Mm. Så nästa år så kommer ju mycket av det vi sådde i våras så kommer upp. Plus fröerna vi har satt nu då kommer att komma. Mm. Så att det kommer bli mycket, mycket bättre nästa år. Mm. Men om 2 år tror jag så experten som är och tittar, Tobias, han är ju naturvårdsbiolog. Så vi fick bra betyg att vi har lyckats få de här plantorna att överleva. Riktigt bra. Ja, så att vi har betyg godkänt där. Så att det är bara att låta naturen sköta sig nu. Det är alltid bra att få det helt enkelt. Så får man hoppas att det här inte ska innebära så mycket mer jobb då. Ja, det var lite det jag också funderade på. Alltså hur ser skötsel ut i framtiden? Vad behöver man göra? Ja, när det här har tagit sig så behöver man klippa ner det, gärna slå av det om det går. På hösten. Mm. Och gör man det i september så har det redan fröat av sig så då kan man bara kratta upp det med en gång. Ja, okay. Det är den skötsel som behövs. Mm. Plus att är det väldigt torrt under sommaren så måste man vattna. Måste vattna, ja. Precis. Ja. Och då ska man vattna rejält. Ja. Men inte så ofta. Så kommer de överleva och bli jättefina. Säger de som kan det. Ja. Exakt, ja. Ja. Det känns jättespännande. Kommer väldigt långt på en kort tid egentligen. Ja, det har vi gjort. Faktiskt. Ja. Så jag grymt att jobba dig med flera kan man säga. Vi har haft, det hade inte gått utan alla som har hjälpt till. Nej. Det har varit helt fantastiskt faktiskt. Så att, vi håller tummarna så hoppas vi på en naturlig vår så att det inte blir extremväder. Precis. Så då kommer det, men vi har fortfarande kvar lite blåklint och lite vallmo och lite gullmåra. Än så länge, så att det ska bli spännande att se nästa år. Superkul. Ja. Då har ni fått en update på våra änglamarker här på Hulta och det ska bli spännande att se utveckling framöver. Stort tack Paula. Tack. Nu får du se vart jag ska kliva ut så att jag trampar på någonting. Nej, du kan gå där det inte är plantor. All right. Sätter fötterna i jorden. Eller på grästuvorna, det gör inget. De får vi gratis. Hulta söker krögare till säsong 2025. Är du intresserad så skickar du ett e-mail till mig, David, på info@hulta.se och gör en intresseanmälan för krögeriet 2025 på Hulta Wallaby Golf Club. Thank you.
Ja, då är det nästan slut på denna veckans Friday Live. Glöm inte nu till helgen, då har vi alltså Happy Weekend i shoppen. Och då är det 50% på Callaway kläder i butiken. Samt bjuder vi också på Double Your Money på Driving Range-kortet. Och bakom mig här, det pågår mingelkvällen här. Det är många som är nere och testar lite olika tävlingar och så man kan vinna lite priser och ha lite kul här. Och ja, många som är här ikväll. Riktigt, riktigt roligt. Ja, slut på denna veckans Friday Live och som vanligt. Vi ses på klubben, eller hur?